Carl kunde inte vara med här idag, så jag tog med någon som är lätt smartare än vad han är. Det är min hund, han heter Porter. Säkert Vårtecken är Systembolagets fasta lansering 1 april. I oktoberlanseringen så såg vi ett mycket kompetent val av öl. Yeti, under 30 spänn, smakar fantastiskt. Till aprillanseringen nu då, så kommer ytterligare en Imperial Porter i det här fallet. Från Flying Dog kommer Gonzo Imperial Porter som vi ska bjuda på en provning på senare. Vi fick en flaska, den har funnits ett tag. Porter kom tillbaka. Kom. Så sitt ner. Tack. Den har funnits ett tag att beställa från beställningssortimentet och på krogarna. Så lite personligt, det här var inte de första riktigt bra ölen som jag fick äran att träffa. Det är ju inte så att man direkt går på då att dricka blåbärslambic eller 56%ig frysdestillerad öl uppstoppad i döda djur, utan någonstans får man ju ta steget från att vara en Carlsberg Hoff-drickare som jag en gång var till att vara en lite alldeles för snobbig ölnörd kanske. Det var ett tag sedan jag provade den här senast. Jag minns att den var ganska torr. Den är ju på 9% drygt. Ganska bra bäska i den. Så jag har stora förväntningar på den. Den är ju bryggd då till Hunter S. Thompsons minne eller ära. Han skrev ju en bok som de sen gjorde om till en film 1998 med Johnny Depp. Fantastisk film, Fear and Loathing in Las Vegas. Jag suttit och kollat på den. Det är ju svårt att inte gilla en öl som är bryggd i samma anda som den fantastiska filmen. Om vi bara ser rent poängmässigt då, vad säger Ratebeer om Gonzo Imperial Porter? Den ger en 3,88 totalt viktat, 99:e percentilen totalt sett och 94:e percentilen i stilen. Som bekant är ju sifferbetyg inte allt här i världen, utan vi går ju väldigt mycket på upplevelse. Titta in om ett tag så har vi lagt upp en videoprovning som utgår från hur vi upplever den här ölen.